Hej Alfred! Tjena! Vad gör du? Nu kalibrerar jag här. Jag har precis varit uppe själv, det är därför jag får lite halvmångning och kvar. Precis som mig, ja. Precis. Jag jobbar normalt sett med det. Nej, det gör du inte. Du jobbar lika naken som du föddes. Ja, nej, men jag ska hjälpa till med lite validering här på bandet idag. Första gången på band sen höst 2020, tror jag, men jag är inte helt säker. Något sånt, men jag ska börja värma upp och sen vara lite submax, trockboll, om man inte rätt. Det är lite på uppstöd, jag bestämde det här igår för att jag ställer upp. Men vad gör man för vetenskapen? Så, ja. Vi åker nu. Så hoppas vi att vi överlever. Vintersportcentrum och lite impulser också. De körde efter avslutat rullbandskalas. I alla fall 5 stycken subnivåer från väldigt lätt upp till ändå ganska jobbigt på slutet. Men det gick bra. Gick ut sen. Kändes rätt konstigt när jag kom ut och bytte från rullband över till snorkling ute. Men efter lite uppvärmning så kom jag igång skapet igen och drog en 10 impulser kanske, något sånt. Jag tappade räkningen. Nu ska upp och käka, jag är brutalt hungrig. Men det är skönt att vara klar. Klockan är inte ens... Klockan är inte ens 4. Så det är skönt. Så, vi fick sällskap på vandringsturen här. Vi ska gå skutan runt på 3 dagar. Det låter kanske spontant inte så imponerande. För det är bara 24-25 kilometer. Men vi tänkte gå halva dagen, stå läger och springa andra halvan. Upptäcka andra sidan av Åreskutan. Än så länge har vi inte kommit längre i fjällgården i princip. Här är precis förbi den. Och ta oss upp för pisten här. Och det är skillnad att gå med packning och utan. Nu försvann fågeln, tror jag. Den tutnade. Ja. Den kände att nej, här var ju långt och jobbigt. Och mest upp för svaren. Den stack iväg. Nej, vi traskar på här. Och rör oss framåt. Målet för första vandringen här, första halvdagen, är Skutkärn. Som är en mil bort, typ kanske. Det blir nog bra. Vi knallar på. Ja. Ja, men det här funkar som eftermiddagslöp. Det gjorde så att vi fick kuta på.
Där borta, så. Där uppe. Slog upp tältet efter att ha gått. Ja, typ halva dagen, inklusive ett lunchstopp då. Skutchen heter lägerplatsen för dagen. Och nu har vi det som utgångspunkt, en liten löptur. Det var ingen dum idé. Tanken är att kuta en timme ungefär. På någon lämplig runda här. Kanske bort så mot Mullfjället eller vad det är. Här då, men sämre plats har man sovit på sitt liv. Så här ska det bli fint. Vi kommer på helt enkelt. Okej. Så har vi sovit typ 10 minuter. Och där uppe på andra sidan står en vit ren. Och kolla på, ska inte du ta din kamera och zooma in lite grann? Se om den syns där, för det syns inte GoPro. Det är suttigt. Där är den. Nu tappar den. Nu är den tappar. Nu går den. Nu kommer den hitåt. Ja, vi stannar. Det där är helt sanslöst. Jag vet ju om hur cool den är. Kolla hur högt den har i huvudet. Ja. Och då har renen försvunnit. Nu kutar vi för oss själva igen. Men de svarade alltså alldeles nyss här. Nu känns allt annat lite B. Det är inte mycket att se längre. Jag hade lika gärna kunnat springa hemma på asfalten. Men, här då. Vi kutar på lite till. Så. Vi har hämtat vatten. Och här kokas det ris. Fylla på lite grann. Så, på menyn ikväll då står alltså riset. Vita bönor i tomatsås. Ska vi göra lite tortillabröd också. Men i och med det så ska vi fixa ordning det här. Sen säger vi godnatt från den här lilla campingplatsen. Sen tar vi vid imorgon igen. Så, det här är också en frukost. Kanske lite torrt. I gröten alltså. Jag har ingen mjölk, men så kan det vara. Plockade lite hjortron här igår. Och nu är det frukostdags då. Hjortron på gröten som är gjort på stormköket. Och lite nötter och frön och russin och så. Kanon. Jag ska vinleda dagen med det här. Och sen traska vidare. Så, precis som igår. Har parkerat på en plats här. Efter att ha gått ungefär 3-3,5 timme totalt idag. Befinner oss nedanför Blåstenen typ jag hette. Som är där uppe, om jag fattat rätt. På kartor så. Ska ut och löpa lite lätt här. Och se vad som finns i omgivningarna. Men här blir ändå skaplig tältplats faktiskt. Kallsjön är det som är här nere. Det berget där minns jag inte vad det var för något. Jag tror att det där, ja, det är en del av Åreskutan. Men exakt vad det är, det vet jag inte. Men vi får kolla sen helt enkelt. Nu ska vi väga och löpa lite. Oj. Thank you.
Så, här ska vi bo i natt. Ja. Åreskutan. Sara, tält. Och så vi gör en liten linsgryte i tomatsås, väldigt enkelt. Det ser godare ut än vad det är avancerat i alla fall. Vad ska jag pasta till det? Det blir fint. Nå, här finns popcorn. Och ska nu avrunda den här dagen. Med lite god popcorn och kolla den här utsikten här. Hade det varit så sjukt mycket myggor så hade jag. Hade vi sett utanför, men det går inte nu. För det, då kommer inte finnas något kvar med mig. Så med det så tackar vi för idag. Och så tar vi det vid i morgon. Du kan se. Ja, så gör jag det. Så, vi är tillbaka. Åh, det blir här. Och spannfik på kafferosteriet. Innan vi ska ta in på Hotell Fjällgården, typ 100 meter däråt. Som avslutning. Gött att det är lite civiliserat igen, inte bara vildmark. Ja, jag är ute på tottummen runt. Det var söndag förmiddag. Han börjar ganska till lunch. Jag är uppe på toppen nu, men har ett stabilt snitt så här långt på 7 minuter 53 sekunder per kilometer. Och då har det ändå varit ganska fint underlag. Det har verkligen inte gått fort. Plockat 325 höjdmeter. Det var det. Oj. Så pausa lite här. Kolla här vad fint det var. Oj, oj. I alla fall tillbaka i år igen. Som ni såg igår. Här nedanför är ju björnen. Och det här någonstans vi kom ner igår. Efter vandringen. Tyvärr glömde jag kameran när vi var nere i relaxrummet på Hotell Åregården. Det har verkligen varit en kanonresa. Det här började om att vandra runt Åreskutan. Med två tältövernattningar och lite löpning på plats. Vi kom tillbaka till Åre igår efter lunch. Satt oss och tog en kaffe. Gick och checkade in. Och sen ganska direkt raka väg ner på relaxen som var jättefin verkligen. En bastu och ett svalt och skönt rum med lugn musik. Och nu är jag ute och löper här lite innan vi ska ta tåget hem här i eftermiddag. Det är vad som görs nu. Tyvärr kunde inte Sara följa med på den här turen. Hon har ont i höften. Fick hon tyvärr få ibland. Och det är kanske lite mycket för henne nu, men det jag var det. Vi är nöjda i alla fall. Jag ska nu sluta upp med henne sen här. Men i och med det här tänkte jag egentligen tacka för den här veckan. Det har varit kanon i fjällen här. Och så hörs vi nästa vecka. Då är det mängd vecka. Om allt går som det ska. Många timmar. Det blir fint. Häng med då. Och kom ihåg. Prenumerera på kanalen. Gilla klippet. Och kommentera. Det har varit väldigt glädjande för mig. Tack för mig. Ha det fint. Hej då.